Ja, då är det 17 april igen. Klockan är nu då, ska vi se. Klockan är så mycket som 27. Så nu har jag gjort ifrån mig städbestyret och som sagt var, så att jag har tvättat av mig och sådär och skönt så spritat av handtagarna på mopeden och sånt där. Fixat och ordnat och grejat, för det får man ju lov att göra med hela tiden sådana grejer. Men ja, men i alla fall här, nu befinner vi oss i den berömda Lillskogen som vi brukar kalla den. Så att det här har jag brukar farit mycket för. Här är jättemysigt här tycker jag. Liten mysplats. Så den här fart här igen. Så då, så att det var lite snöigt här på, det var en plätt som det var snö som man körde igenom. Så det var lite gärna häftigt att köra. Lite, men det gick bra. Jag fick lov att gasa på lite. Sånt. Det var längre bort bakom krönet där som det var. Så här satt det. Men fast att... Men passa på att se hur det ser ut här i skogen. När det gäller så här. Så att, men här verkar jag varit på faktiskt. Det är någon som har varit här och... Inte så skräpigt här i alla fall. Så att det... Skönt är det. Så att det... Men jag ska ta och fara vidare, så det är skönt att bara glida runt. Alltså här är en liten stigar då, så här skogsstigar, de är fina tycker jag. Så att, om man ser att jag har gått åt lite bensin här då, så att det... Men det blir att tuta vidare. Så... Aha, där ser man kapellet där jag brukar spela. Toppen på det där bakom där liksom. Precis där, vad ska jag säga. Där blir väl kapellet tror jag. Där bakom, där man ser skorstenen där liksom. En högre. Där brukar vara. Det... Men då säger vi tjohej tjohoppsan så. Så att ha det så bra allihopa, ha det bäst. Och vad är det med hej hej.